En ung tjej med vinterjacka och reflexväst. Hon har på sig en skidhjälm och skidglasögon. I bakgrunden rör sig andra slalomåkare. Jag heter Miriam Redendahl och jag har åkt skidor sedan jag var 3 år. Det här känns väldigt kul att vara på skidlager nu, för det är jag. Esosdalen skidlager för synskadade. Och det är väldigt kul då på skidlagret. Det är jätteroligt här. Så hela min familj åker slalom och längd, men jag åker bara slalom. Kan även säga utförsskidor till det. Det snöar ymnigt. Miriam och hennes skidlärare åker lugnt nedför backen. Tillsammans bildar de ett zigzagmönster när de åker. Vad är det bästa med att åka slalom? Det bästa är om jag vet hur jag ska göra. Att det är någon backe som jag känner igen. Vad ser du mest fram emot idag? Jag ser bara fram emot att ha en bra skidlektion med min skidlärare. Tror jag. Jag tror det är det jag ser mest fram emot. Vad skulle du säga till någon som aldrig har provat att åka slalom? Att, ja, jag säger som Stenmark säger. Tro på dig själv, det är bara att åka.